Ja, hjärtligt välkomna till Steff och Jennys ostbåge matlagningshörna. Mm. De här ska, du vill ha sega ostbågar. Ja, och då... vi fick ju tips av tittare Jens som sa lägg ostbåge i durkslag, ställ durkslag över ångande vatten. Ja, då gör jag det nu. Ja, gör det. Ja. En minut cirka. Men jag vill också testa en liten annan variant här. Jag har en het panna. Alltså wokade ostbågar. Här hittade jag en rapsolja med chili och vitlök. Jag tänkte att det kanske kan... Alltså de här smakar inte så himla mycket. Men så här. Therese gav också ett tips. Kolla, de blir ju... och glass. Det här blir ju jättebra. Kolla, de... Men nu pinnen kanske kommer. Vänta, vänta. Är det klart? Ja, några. Den där kan du ta. Den. Provsmak. Ja, det går, man säger, det går fort där. Kasta upp då så här. Jaha, så här. Jag skojar. Nej, men gud. Nej. Nej, fan. Jag ber om ursäkt. Det här var inte planerat. Usch, vad. Du skulle inte sagt så här. Du kommer att brandlarmet, men det kommer ju börja gå. Ja. Nej, men, nej. Nej, men gud. Det här är ju farligt. Så, nu brinner det ingenstans. Nej, men det här var inte ens roligt. Usch. Kämpa, nej, förlåt. Ja. Hur smakar den då? Vi ordnar upp det.